Stryktipspodden presenteras av Stryktipset. Alltså jag känner mer med hur jag hatar, inte hatet väldigt starkt, men jag tycker illa om folk som håller på de här topp 6-7 klubbarna. De är fruktansvärda människor allihop. Oj, de förstår inte... De förstår du inte det, nu. hur det är att hålla på ett riktigt fotbollslag känner jag. Det är någonting med det där. De tror att Ja, det är fast ska... samtidigt är det inte såna här... Är man inte ganska trött liksom på såna hipsters som ska hålla på strykgäng också? Jag håller med dig, Borgen, här. Helt riktigt, riktigt. Jävla där med sin sån lilla fes på huvudet där och ett par trendiga brillor. Fy fan hur, för prat, dig, Simon. Och pratar om spelare och cupvinster på 40-talet. Välkommen <här> äh, Välkomna till Stryktipspodden! fulltalig kvartett idag. Niklas Borg, Simon Lindell, Pontus Wermblom, Bengt Sonnert, Tips-SM och eh, det är Premier League, Championship, allt möjligt. Det är en, en fullmatade vecka här med Champions League, Europa League, Conference League och mycket, mycket fotboll. Hur mycket fotboll ser du nu Pontus? Alldeles för mycket tror jag min fru skulle säga. Man tittar hela tiden. Och så som sagt, jag har ju upptäckt det här med att köpa in en stor skärm så man kan ha många fönster uppe samtidigt. Så det är många matcher igång. Det är härligt. Jag gillar det. Ja. Hur, hur är det med er andra? Niklas? Ja, men det, det är bra. Jag brukar ju... Vi kör ju det här torsdagar 10.00. Jag brukar vara redan då eh, förälskad eller kär i veckans kupong. Eh, den här veckan är den ganska neutral, ungefär känslomässigt som en ny nyhetsuppläsare för mig. Men eh, det bruk brukar krypa på och det kan vara bättre att det är så istället för att man är helt enögd eh, på matcherna. så att eh, Idag känner jag mig öppen, liberal och går med på allting eh, nästan tipsväg så att det äh, blir trevligt. Mm. Och Simon, du var lite snorig förra veckan. Är du tillbaka på banan? Kör du ultramaraton redan nu eller hur mår du? Ja, nej det, det är sådär alltså. Det är någon långtidsjävel det här som inte vill gå över men Mm. Men nu är jag tillräckligt för att sitta i alla fall, här och snacka med er. Så pass eh, friska är jag. Höll på att bli riktigt frisk igår. När Luton ledde med 1-0 i halvtid också mot Liverpool borta. Stackars, stackars Liverpool. Som har så många spelare skadade. Och det var så synd om Liverpool igår. <laughs> uh, men, det här men, kommer Dahl klippa bort. Och det är fan ingen som snackar om Luton som har skyttekungen borta. Nakamba då, in i mitten, borta. Lagkaptenen. Borta. Och konga, skadad i halvtid Får kliva av och då brister det ju till slut då. Um, men det är så synd om Liverpool så det var skönt att de fick vinna hemma på Anfield. Det var starkt. Ja, det finns inga supporter som, är, som tycker mer synd om sitt lag. Det går lite dåligt i ena halvlek. Då bara matas det ut ut. Vad va, va synd ja, ja. det är att det är tre ja, gubbar ska skadade. Ni ska testa att bo i Göteborg då, för här håller ju alla på Liverpool av någon jävla anledning. Så att, usch! Senaste åren har varit hemska att bo här. Ja, nej, du vet. Du vet bara, bara, bara van Dycks bockskägg kostar mer än hela Liverpools trupp, <laughs> eller tr Lutons trupp också. Ändå ska det gnällas, vet du. Och det jobbiga är jobbiga ett, och det är ja, ja, ja. allting är mot typ ja är det sorgligt ja. Alltså? alltså jag känner mer med hur jag hatar inte hatet väldigt starkt men jag tycker illa om folk som <laughs> håller på de här topp 6 7 klubbarna. Det är fruktansvärda människor allihop. Oj. de förstår, de förstår inte. de förstår inte hur det är att hålla på ett riktigt fotbollslag känner jag. Det är någonting med det där. De tror att <laughs> Ja, fast samtidigt är det inte såna här är man inte ganska trött liksom på såna hipsters som ska hålla på stryk -gäng också. Jag håller med dig, Borgen. Här. Helt riktigt. riktig jävla hipster. Ja. Sitter där med sin sån lilla fes på huvudet där och ett par trendiga briller Fy Eller fan hur? Och för dig, Simon. Pratar om spelare och cupvinster på 40-talet. Äh, usch. Och sen för stor för kaffe också, för nu knäckte han en Red Bull också. Här, Fy! Red Det är skönt Bull att ha dig tillbaka i alla fall. När sådana gubbar dricker inte Red Bull så, så... Dybban är väl inte där. De dricker något sådant silat grönt te som har stått i garaget i sex veckor. Då är det fisk. Ja, det var kul att vara tillbaka. Välkommen! <laughs> Tack! Eh, härligt och... Eh... Uh, Hipstergänget uh, Luton Förlorar mot Liverpool alltså med 4-1. Kan vi summera det, det lilla avsnittet? Med? Uh, det är kul ändå att du, du vänder dig mot liksom, 90 procent av poddlyssnare här, det första du gör Simon, och uh, <laughs> sågar allihopa. Uh, gillas Ja, men det finns ju sådana som håller på På Wolverhampton och Nottingham och sådana där lag också. Det köper jag. Det tycker jag är fint. Ja och apropå det så hade vi ju en tävling här med att man skulle kommentera på vår Youtube-video, likea, prenumerera och så vidare. Och apropå Wolverhampton då! Så fick vi en kommentar som lottades fram utav de här ungefär 300 kommentarerna. Det var alltså, det står så här. “Finns bara ett!” har haft dem som favvolag ända sedan så Kenny Hibbits sträcker upp handen efter ett mål. Laget är Wolverhampton och det är Jonas Nyström, 5663, som, som vinner en Wolverhampton-tröja. Matchtröja, så hör av dig till oss i Stryktlys-podden. Eh, bästa är väl att skicka ett meddelande till Gambling Cabins Messenger, eller liknande. en, en snygg tröja också, orange. Jättefint. Ja, inte den borta bortatröjan bara som är den portugisröda. Den vill man ju inte se. Den orangea är cool. <laughs> ja. Men stort grattis till Jonas då. Grattis. Ja. Sen vill vi, vi komma med lite breaking news här. Att vi hade ju vi hade ett trevligt event förra året på O'Learys i Linköping. Vi kommer att ha en repris på det eventet. Den 13 april kommer vi ha en sån här riktig fet stryktips lördag Och vad betyder det att det är en lördag den 13 då, gubbar? Jo! 13... Stryk ett dag är den på också, eventet. Vilken grej! 13 miljoner jackpot kommer det vara, eh, har de ju garanterat Svenska Spel på. Stryk ett dag när det är lördag den 13. Så det är perfekt timing till allting, så vi eh, kommer komma ut med mer information om detta, men det är bara att boka upp det och eh, har ni planerat någonting då? Det är väl lite påsk i närheten och så vidare. Det är bara att skicka familjen åt skogen och komma till eventet i Linköping. Det går väl busslass från större orter va? Det borde göra det, här, precis. Det, det borde arrendera lite bussar. Från, från... Borde du inte ha som Ikea har, en sån där lekplats där man skickar in barnen, så är det två gubbar där som, som sitter och passar dem, typ Dal och... Adam oh, kan men... få sitta där och jobba. Oh, Adam och sitter och passar alla Någon som håller på de här eh, topplagen. De oh. eh, vara barnvakter den dagen. Nej, eh, så det kommer bli superkul. Eh, vi hade ju en kupong förra veckan som gav ungefär 200 000 i utdelning. Eh, vi fick Vårt poddsystem fick 11 rätt. Missade på gubbe i preston blackburn. 2-2 fulltime. Uh, och Man City-spiken då. Uh, de kryssade emot mot Chelsea till slut. Chelsea gjorde en väldigt bra match, även om City kanske förtjänar att vinna i slutänden. Uh, så att... Uh, uh, godkänt med 11 rätt får man säga, men ändå, in, ä, ändå icke. Uh, så vi fick tillbaka halva insatsen ungefär, men... Men uh, ja, så var det i alla fall. Vi var rätt ute, på något sätt var vi rätt ute, men ändå inte då. Eh, så att eh, däremot Tipshästen ska vi gå in och titta på här. Eh, jag eh, kanske inte ska kommentera för mycket den här veckan. Vi tar det väldigt, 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 väldigt kort. Det kommer vara, är det fjärde veckan vi kommer in på nu Är det, är det så? Ja, fjärde veckan vi kommer in på. Eh, och... Eh, Oj, oh, jag ser att Jimmy Mitelli hade 13 rätt. Vilken hjälte på den här svåra rundan. Vilken, vilken stjärna, 200 000 för det här, då. Eh, lagspelet här, vi ligger på 232 plats. Eh, inte mycket mer att säga om detta kanske. Vi fick, det var Johan Dahl som var stjärnan, eh, vår eminenta poddklippare med 10 rätt. I övrigt så var det eh, inte så vackert. Men eh, eh, vi, vi ska snacka om det med taktiken sen kanske. Vi, men, eh, för vi behöver stabilisera en grund med många rätt här, men sen får vi nog gå för det. får nog gå för det här he, hela gänget i slutet för att, för att komma ikapp. Om vi ska ha chansen. <laughs> Pontus. det är, väl en det är en som kupon idag. Vi är så jävla illa ute i den här skiten. Jag hör, jag hör på din röst, bängarna, att du försöker att tona ner det, men det är panik ligger där bakom. <laughs> ja, det, det, det är inte vackert alltså. Det är inte vackert. men ska vi gå för det? kan vi inte gå för det åt olika håll, så att säga? Måste Man måste ja. vara någon slags samlad trupp, annars så kommer det bli till höger och vänster. Och, eh... mm. Då Jag tänker bra, att den här ja. veckan måste vi sätta sig stabil grund. Nu ska alla ha minst 12 rätt. Den här veckan. <laughs> och, och sen... Men, eh, är när vi... det inte en sån omgång att alla har 12 rätt i så fall? Är det inte den här omgången där man verkligen kan ta in många poäng? Jo, precis. Lite så. Med tanke på hur kupongen ser ut. Lite, lite så är det faktiskt. Att den här veckan är det en väldigt eh, favoritbetonad kupong. Det finns inte den här... Inga... inga 1.10-oddsare, men det är många runt 1.40, 1.50, 1.60 eh, matcher, så att det finns ju en viss risk här. Vilket kan vara bra för tips-SM då, att vi lägger grunden. Eh, sen för värdet på kupongen så eh, blir det sämre om det blir de här favoriterna, men vi måste hitta lite, lite vägar och eh, se vad vi kan komma. Eh, det som kan vara positivt för utdelningen, möjligtvis Oldsen och så vidare, det är att det varit tufft spelschema för alla lagen. Ska favoriterna verkligen vara så här stora favoriter? Mm, kanske, kanske inte. Det ska vi gå igenom i matcherna så jag tycker vi hoppar in på kupongen. 13 matcher. Eh, tre olika utfall i varje match och eh, eh, nu kör vi va? Yes. Match nummer 1. Arsenal Newcastle. Arsenal som fick sin en riktig örfil i Champions League på onsdag kvällen. där de eh, mötte en, en riktig mur i Porto som eh, gjorde en fantastisk match tycker jag de gjorde. Och, eh, med, vann med lite tur såklart eh, mot, eh, mot Arsenal i slutänden. men, men eh, väl förtjänt att de inte förlorade i alla fall tycker jag. Eh, jobbig match för Arsenal också på många sätt. Nu ska de möta möter då Newcastle som kanske inte är i toppform direkt men vad tror ni? Men kommer du ihåg vår spaning där sist? Eh, bängen att Newcastle aldrig är bra när man tittar på dem. Det var ju faktiskt samma visa förra veckan mot Bournemouth. Precis, precis. Eh, riktigt kalla och det stora frågetecknet här är väl om Isak kommer till start eller inte. Det kommer jag hålla ögonen öppna för. Nu kommer vi ju inte få se start 11 innan kupongen ska lämnas in vilket är lite lurigt. Men utan nya så tycker jag att man kan ta bort Newcastle ny helt och hållet. Då är det bara att spika Arsenal. Mm. Ja. ja, jag, jag är mm. väl inne på, eller var inne på, jag menar Arsenal bara mosar nu, 15 poäng på de tre, eller fem senaste är och 21-2 i målskillnad. Så att från början var det väl ingen snack om saken. Men, eh, som du nämnde Bengt, den här 01 på övertid, det är såna mål som kan avgöra eh, Arsenals vår nästan. Det kan ställa till det, har varit i zonen och så kommer det där oväntade. Istället för att grinda till sig ett kryss här i sämsta fall för Arsenal. Ja, det här kan stressa dem lite men eh, som sagt var, eh, som Pontus är inne på, eh, Newcastle eh, kämpar hela tiden här. F fick sen, sen kvittering där. Så att, eh, men vi har Arsenal drygt 70 procents chansvärdering. Går det upp till 80 så måste det garderas. Men ja, utgången är givetvis hemma seger. Newcastle styrka har ju varit, eh, eller i alla fall sen Eddie och det är den här energin och, och, och de har släpp, ha, försvarsspelet ska jag säga, mycket. De har ju släppt till väldigt lite tidigare. Nu är det totala hål i försvaret. Eh, de släppte in då två mål, det kunde blivit fler mot Bournemouth. Där. De släppte in två mot Forest eh, och fyra mot Luton Town eh, Så att eh, det, det, det är inte riktigt Do samma sak längre. Och vi min alla minns ju den matchen mot Liverpool där de slog rekord i expected goals emot, där. åtta eller någonting vad det var, sju, åtta expected goals emot. Så att eh, det är inte riktigt eh, det är inte riktigt den Newcastle som, har, som, har varit, som var förra året. även med om är det också, att Arsenal har släppt till sex skott på mål, tror jag. Ja. På de senaste fem matcherna. Så att de är tajta bakåt, om några. Mm. Precis, så är det ju. Så det enda som talar emot Arsenal är väl egentligen som Niklas säger, den här matchen mot Porto. Den kanske sitter i benen lite. Lite i psyket också oerhörd frustration på planen tyckte man man, man såg det. Man var inte vana. Helt plötsligt var det ett lag som försvarade bra liksom. De har fått, de har fått hänga 5-6 bollar per match här i Arsenal och, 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 och leka fotboll och helt plötsligt var det ett lag som, som tog kampen och, och sådär. Det var, det var inte kul längre. Mm. <laughs> så att, ja men vad säger vi? På Tipsessen är det väl ganska självklart att bara, bara spika av. Men det är, kanske är även så på, på stora systemet, vad säger ni? Det är väl lite smaksak med om man har tittat på match två och även några andra av de här mm. storfavoriterna här. Någon behöver man väl gardera upp. Precis. Eh, det, det är exakt så att eh, det kommer vara eh, en del lag man kanske tror vinner såklart. Men eh, vi behöver få bort vi får hitta vinklar här för vi måste ju få bort ett par favoriter, så är det bara, utav de här stora. Eh, så att, eh, men Arsenal kanske inte är en, ett lag att ta bort i alla fall. Eh, däremot så är det ett lag vi vill spika. Simon, du får avgörande rösten här. Oj, jag tror ju Isak kommer vara med. Det är väl 50 plus vad han är med i alla fall. Eh, mm. Sen vet jag inte om det hjälper. Däremot snackar de om att de skulle operera sig i somras. Det låter ju inte bra i in the long run. Men... Nej. Nej, jag en köper, lit... vår... köper spiken och jag köper ett kryss också. Kan man vara. Mm. En liten detalj här bara för, för spelarna, det har har inte så mycket med spelteknik att göra. Men Arsenal är ju 21.00 och match två, Bournemouth City, är 18.30. Så det är två stycken sena matcher som inte har definitiva startelvor. Absolut. Jag bestämmer då. Jag bestämmer att vi garderar med ett kryss. Med tanke på att det finns andra, andra favoriter vi kanske hellre vill spika. Och vi går till match nummer två. Bournemouth Man City. Ja. Jag kommer men City Allting var ju så jävla mycket Frida Fröjd här. Vi har fått två matcher på raken här nu. De bara fått in en boll per match. 1-1 hem mot Chelsea, 1-0 hem mot Brentford. Men eh, chanser har ju ändå skapats för City. Det, det ska man ju säga. De har ju varit, det är klart bästa laget i båda de här matcherna. Eh, liten känning på De Bruyne snackades det om. Han spelar Men, inte alls va? Nej, precis. Eh, frågan är om han man borde väl vila i den här matchen också i så fall. Det är inget man chansar med att få borta. Man vill väl ha honom fit for fight så, så här när CL-slutspelet drar igång på riktigt här snart för City. De behöver inte tänka så mycket på returen mot Köpenhamn för den är ju klar redan. Där kan de ställa ut med vilket lag de vill. Så jag tror ju ändå Pep ställer upp med ett rätt bra gäng här mot Bournemouth borta. Bournemouth gjorde ju en faktiskt... En vecka mellan där också. Ja, veckor. precis. Ja, så det är bara att köra, köra på. Liksom. Men, men eh, vi snackade lite om Bournemouth, eller det var inte jag med förra veckan, men när jag skrev själv i fall om match om Bournemouth borta mot Newcastle, att man har fått med sig lite för lite mot vad, de, mot vad spelet, eh, mot hur bra de har spelat tidigare. Eh, och eh, gjorde en väldigt bra match borta mot Newcastle, fick med sig en rättvis pinne. Det var ju väldigt nära att vinna också. Ledde väl både två, en och två gånger, och 0 2 och 1 och visar att det är ett bra lag, nu är det hemma. Mm. Det, här, det här blir ju en sån, det är ett så tråkigt svar men det handlar ju så mycket om hur högt City sträckas här. Jag tror såklart City har jättebra chans att vinna den här matchen med tanke på att de har ändå kommit igång och det ser mycket bättre ut än innan. Um. Bournemouth dock, jädra jag alltså! Men jag gillar, jag gillar Bournemouth. 2 uh. given Sen är det lite som med Arsenal. Vill vi ha med någon gardering eller vill vi bara spika? Nu körde vi en kryssgardering på Arsenal så då kanske man kan spika City. Men, ja, krysset är intressant här också. Senast de Inte bara som ni inne på här. Ganska har varit snällt motstånd om, men City spelade ju i tisdags, spelar den här matchen, och har Luton hemma eh, i fa kuppen på tisdag. Så det är, det är ju, de är väl uppe i sex matcher där på kort tid. Eh, så att eh, det lär väl roteras friskt på tisdag också, som eh, dubban var inne på. Man har svårt att se att, att eh, det går bästa elvan på tisdag också. Så att, tre poäng är ja. viktiga här. Luton hemma nu, liksom. Det är ju som sagt, Luton har ju inget lag kvar, så de kan ju också ställa upp med vad som helst där hemma mot Luton. Det är ju... Eh, liksom. är det, men... ja, ah, borta mot Luton Ja, borta mot Luton. Ja, det är borta mot Luton. Sorry, ah, men det spelar ingen roll. jag eh, ja, det är för Ja, men just nu i det läget Luton är i så ska de ju bara vaska den där matchen, eh, Luton också. Så det, eh, jag tror inte de behöver tänka så mycket på det heller. Eh, ja, jag är med på... Jag är med på Visst, som Värmdom sa där, visst, sitter vann med 6-1 senast mot Bournemouth. Vann med 4-1 här borta i, i fjol. De har haft otroliga <laughs> överkörningar av Bournemouth senaste säsongerna här, då, City. men jag tycker också att Bournemouth är, är bättre än vad de har varit då. Ja, Spik 2 funkar för mig, kryss 2 funkar för mig. Jag tror inte vi tar med väl du som jag sa, vi garderar Arsenal nu, då kan vi, kan vi absolut spika av här, känner jag. Eh, sen är det ju... Jag gillar Bournemouth, jag ja. gilla tycker de spelar en fin fotboll och jag tycker ändå det finns en, en, en någon slags liten skrällchans här. Men det är klart att det, det, det reflekterar ju oddsen också. Det är inte jätte, jättelågt odds på City här, eh, även om det är lågt. Eh, men City är så bra och även de här matcherna vi har tyckt att de, de, eh, de har inte skapat så mycket, de har inte varit riktigt lika bra de sista två matcherna. Så har de faktiskt dominerat eh, kraftigt. Eh, och, och, och så liksom, jag menar i slutändan mot Chelsea, Där Chelsea gör en jättematch, men City ska väl ändå vinna den. Eh, och, och, och I slutet sak, ska de ju vinna den, i första halvleken kunde ju faktiskt Chelsea ha hängt någon kasse till. Så jag tycker ja. det är orättvist att säga att City skulle vinna den matchen mot Chelsea som för första Nej. gången gör en bra match nu. Vilket lag sträckas högst här av Arshall City? Det blir väl ändå Arsenal kanske? Ja, men precis. Det kan vara så att det är smartare att spika spika City här, sträckmässigt. Vi gör det. Vi spikar av det på ett system, så går vi till Brighton-Everton. Match nummer tre. Och Brighton fick ju en ganska skön resa senast där mot Sheffield United. Det var rött kort efter, vad var det, 12 minuter eller nåt sånt? Uh, och sen så gjorde de mål strax därefter och sen gjorde de ett mål till och sen så rande på. <laughs> och Sheffield United... Ja, så jag vet inte hur mycket man ska ta in i den, i den matchen. Sen har ju Brighton faktiskt varit... De har, de, de, har inte, de har haft lite skadeproblem. Uh, och uh, det har liksom inte riktigt sett ut som det kanske gjort i början på, på året. Liksom. Och det är fortfarande... Nu, nu är väl Chao Pedro borta här en, en längre period också. Um, så att... Um, uh, jag, jag, jag är inte säker på att det blir så lätt för, för Brighton den här matchen. Men det reflekteras i oddsen också. Det är ganska högt odds för att vara Brighton hemma mot Everton. Den här matchen, det här var ju liksom 1,40-1,50 förra året i, i samma möte. Så att... Um, men! Um, jag, jag tror att det är kanske korrekt uh, att, det är, att det är ett högre odds i alla fall. Uh, så jag är inte jättesugen på att spika Brighton. Um, Everton eh, mötte Crystal Palace, skad skadad av att Crystal Palace eh, gjorde väl ingen jättebra match där. Eh, även om de absolut var bättre i laget så var det ju, tycker jag, att Palace absolut förtjänade en poäng eh, i slutänden. Eh, jag tror att, eh, ja, det är ganska hög, hög över-underlina här. Jag är inte säker på att det blir så mycket mål. Det är väl nästan tre-lina. Men det har ju varit så i Premier League. Alla matcher är tre-linor. I princip, eller 3.25 och 3.5 nu för tiden. Det blir mycket, mycket mål. Men jag tror att Everton kommer försöka göra den här matchen rätt så fysisk och um, uh, hålla ner antalet målchanser. Så jag vill gärna ha med krysset uh, trots att det är ganska hög överlina. Uh, och kanske till och med att vi tar med alla tecken. Uh, för att... Uh, uh, ja, jag, jag, är inte, jag är inte helt övertygad om att det här blir en Enkel trea för Brighton som de, har, som de har sett ut på slutet. Sen, oddspel och, och tipset är ju lite olika då. Hur känner ni? Kan inte den här matchen passa Everton rätt så bra? Ja, men precis. precis. Jag kan, jag det är väl det som det jag, jag tycker att därför vi ska ta med allting. För mm. att, ja, Shondikes fotboll är ju att inte ha bollen. Brighton kommer ha bollen. Brighton är, jag tror först, det är första gången, jag vet inte om det är första gången i år, de höll nollan sist. Jag bara så här, men jag hörde det någonstans. att det kan ha varit ja, de, har, de hade en innan, system. men väldigt få. Ja, exakt. Så att de släpper ju mycket mål. Och, nej, Jag tror som sagt, jag tror att det här kommer passa Everton som hade det i handsken den här typen av match. Att möta ett lag som vill ha, ha bollen hela tiden, men inte riktigt har den kvaliteten som de absoluta topplagen. Så att, eh, ta gärna med allt för min del. Jag, tar, jag håller med er gubbar. Eh, kanske... Eh... Kanske ändå lite emot dig, här alltså på så sätt noterat här att det är lite köpsignal på om Oddsur blir över 1,90 på hemmalaget. De är ändå jäkligt trygga hemma. Men men, som sagt var, Mittema hade en lång, långt mästerskap och var med här nu. Mm. 75 minuter i matcherna här är en viktig gubbe som behövs här. Eh... Du sa att Everton inte gjorde en jättebra match i måndags. Jag tyckte de gjorde en... Eh, de hade pressen på sig att göra en bra match. Det tycker mm. jag inte de gjorde. fick en pinne här, hoppade över sträcket här med sam, samma poäng som Luton här nu. Så att eh, den är ju svinviktig för dem här och ska de ta något borta poäng... Eh, måste... Här måste de göra en bra match, men jag tycker det är ett, eh, trevligt om jag två. tvåan. Mm. Precis. Ja, men jag, jag håller med om, om oddset, eftersom jag, som jag sa, det var ju 140-150 eller, eller, förra året. När du är uppe på nästan 1,90 eh, på Brighton så... Eh, det är inte så att jag vill... Eh, då är det högt, väldigt högt odds så då brukar det vara bra spel på, på, när man spelar höga odds. Men, eh, men jag är inte helt säker på att... Eh, som ni säger, när man ser på hur matchen kommer att se ut, att de, att de bara vinner. Så att, eh, jag tycker vi helgarderar och sen så kör vi ett kryss på Uh, får jag med mitt kryss? Är ni med på det? Uh, på... Uh, Tips-SM! Heter det. <laughs> Match nummer fyra, Man United Fulham. Uh, jag ska bara kommentera också. Det är ju just den här veckan är det en 1830-match och en uh, 21-match. Så att, uh, det är ett hela kvällen. <clears throat> De två första matcherna. Man United Fulham. Yes, och uh, ja, det trodde man att man skulle få säga, men det är lite smygform på United faktiskt på sistone. Uh, och det har väl egentligen, tycker jag, rätt mycket att göra med att man har fått en forward som börjar mål. Det var ju problemet innan tillsammans med försvarspelet. men framförallt nu Höjlund har gjort mål i ett gäng matcher i rad här nu och det sprider ju ett helt annat lugn då i truppen. Nu ska man möta ett Fulham som Ja, vi trodde det skulle få otroliga problem när Raúl Jiménez gick sönder och man tog in Brocha för att ersätta honom. Men istället har det blivit Rodrigo Muniz här som har öst i mål på sistone och faktiskt burit Fulham. Jag tror inte att det kommer räcka mot United som som sagt har smygform har börjat få lite hugg på Europaplatserna och till och med Champions League-platserna. Här måste man vinna hemma mot Fulham. Och, ja. Det är bara börja från vänster. Jag förstår de som inte litar på United. Det gör jag själv inte heller egentligen. Men i den här matchen mot Fulham som jag inte har särskilt höga tankar om så tror jag att faktiskt att man vinner relativt enkelt. Trots att man har eh, vunnit en del matcher med lite tur får man väl ändå säga. Däremot mot Aston Villa tycker jag inte man förtjänar en trea. Eh, Wolverhampton avgör man med sista sparken och så vidare. Men det känns ändå som att det är, det är ett annat go i United för dagen än vad det var tidigare under säsongen. Så, så jag går stenhårt på dem. Det är väl första gången i, i poddens historia här att du ja, säger att det går stenhårt på Man United. Eh, och då bara ska jag vända det på det här. Jag, jag håller inte riktigt med. Jag tycker Man United, de har ju lyckas nu. Det finns ett go i laget, som du, precis som du sa, det finns ett självförtroende. Och det räcker ju väldigt långt eh, när, när insatsmässigt att de eh, har förändrat den biten, skulle jag vilja säga, för det var ju verkligen inte i höstas här. Eh, men, och då, ja, då kommer resultaten, och det kan ju räcka här, men spelmässigt så det har passat bra vissa matcher när de har fått kontra. De fick kontra mot Villa där och fick i princip kontra hela matchen mot Luton. De fick två stycken, två stycken gratismål i början där och sen fick de kontra lugnt och fint eh, eh, resten av matchen. Vilket de, ja, de skapar en hel del kontringschans och det är de bra på. Men eh, många matcher när de ska dominera, det finns inte den dominansen där alls. Eh, spelmässigt. Eh, och här är ju en sån match också, så Folum. Ja, ja jag, jag är inte helt övertygad om att det blir en enkel trea. Mm. Uh. Nej, nah, men jag tror... Nej. Jo, jag tror verkligen att det blir det, helt mm. ärligt. Nu tycker jag, de har fått tillbaka lite nyckelspelare, Casemiro. Ser ändå lite spelsuger ut igen efter att ha, att ha blivit getingstucken i, efter sommaren. Mm. Uh. Och Dalor tillbaka. Alltså när de har sin backlinje där mm. med Maguire. Varand, Dalor Då ser det rätt så bra ut. Framåt Höjlund har börjat göra lite mål. för Fernandes, Rashford, Ganacho. Men Shaw gick ju av senast mot Luton så han är väl inte med. Så jag tänker att det blir ju Lindelöf på vänsterbacken där. Ja, det är, inte ja, det är ju lite problematiskt. Det är väl det då. För han tycker jag egentligen är, om man ska vara helt ärlig, om man ska dra alla, så tycker jag att det är Uniteds bästa spelare, Luxo. Det mm. eh, så så... såg, såg inte så bra ut när han klev av, Så jag har svårt att se att han ska... Uh, här. Could miss uh, rest of the season hittade det här, <laughs> Look uh. ja, jag är Ja, jag är väl med och mot er allihop här uh, på så sätt att Fulham har ju, för mig, på mig, överraskat i alla fall. Jag har väntat på den här formdippen för dem och har inte kommit här. De höll ju stången bra mot Villa till och med senast. Skillnaden var då att de inte fick med sig några poäng så att det kan vara signalen för att det kommer en svacka. Det är väl så jag känner lite här. Det som sa att för mig kan United vara en spik eh, om man vill eh, vara och rota i både match 1 och 2 med garderingar. Eh, det som vi har här, det är United en chansvärdering på 62 ser vi 70 på lördag. Eh, då glömma då det. är det ju inte lika mysigt som, som en spik. Så, så att det här är för mig en sån här match där man väntar, får vänta lite i kanske. Mm. Om då ska vi, vi komma fram till så. vad vi ska spika här. Vi, om vi ska spika eller gardera. Nej, ja men gardera upp den då, jag säger ju det. Han ja. Rodrigo Moni har ju superform i Fulham ja. och de har ändå haft ett par bra resultat med sig. Så ta med, ta med ett gäng sträck då. För ja. Att, ja, jag kör, då kör eh, jag, jag hela jag, vägen. Jag, jag tror att United kommer vinna såklart och det säger ju även Oddsetar och så vidare. Men, det är ju spel vi sysslar med så vi behöver ju ha med streck och varför inte gardera United. Som sagt de har varit totalt opålitliga i större delar av säsongen så de ska nog kunna hitta ett sätt att tappa dem av mot Fulham också. Ja. Um, gott, då, då har vi säkert på här ordentligt fast det har varit många stora favoriter. Um, det är livsfarligt. Och det som är ett problem här, det verkar som att Palinja är i Fulham. Det är ju, kan vara lite katastrofalt kanske. Ja, det är deras bästa spelare. Ja, precis. Så nu börjar jag liksom tveka lite för min analys här. Men nu har vi målat på. Nu, nu kör vi på det. Vad tog, vi? tog vi alla streck Ja, vi tog alla streck nu. Det varit alla streck. Ja. Vi kör. Match nummer 5. Aston Villa, Nottingham Forest. Uh, ja, uh, vi pratade om precis här i helgen här uh, var det ju fulla med Aston Villa. Uh, det såg ut som att Aston Villa skulle Ta hem alla tre poängerna lugnt och fint men det var på gränsfall att eh, det var panik i Villa på slutet. Här. Man höll undan eh, till 2-1, seger. Viktigt för dig Bengan. Mm. Eh, som, som trodde mycket på dem så här. Och eh, eh, det som är som med Aston Villa här, det är ju att deras ointagliga fort Villa Park har nästan blivit en skräckarena för dem på så sätt att vi minns ju den här matcherna precis innan jul, jag tror det var Sheffield United, Uh, Där de, uh, Villa kvitterade sent, 90 plus 7. Man vände sent mot Burnley och sen har det varit två hemmatorsk också med, med den här riktigt super iskalla matchen. 1-3 mot Newcastle och så förlorar man med United också. så att Det är inte samma gamla Villa som vi har sett tidigare under säsongen här. Uh, samtidigt så, Forest, ett lag som det har gått riktigt Tungt för, vi, eh, så att det var väldigt viktigt att de fick ta tre pinnar mot West Ham senast där. Eh, strategiskt viktiga mål, 45 plus eh, några minuter i halvtid fick ta med sig det in och sen så gjorde ju mål 2-0 på övertid. Så att eh, jag ville Stora favoriter här. Chansvärdering på drygt 60 procent här. Jag vet, jag vet inte vart vi kommer hamna i den här matchen här, men ja, jag vet inte. Eh, Given detta för många, kanske Nottingham, som är med där nere i bottenstriden eh, om segern senast. Kan, kan, kan innebära lite positivt och uh, om det är värt att gardera den här matchen. Jag vet inte, vad säger ni? Ja, ja men jag tyckte Forest gör en bra insats mot, mot West Ham. Sen är, sen är det West Ham just nu har ju haft oerhörda problem. så Jag vet inte hur, hur mycket det säger att, uh, att vara bra mot West Ham just nu. Uh, en, en hel del skador och så vidare på på, på Villa är det ju fort, fortsatt här. Eh, och eh, lite att man såg kanske det i andra halvlek mot Fulham att de, de var lite trötta. Eh, sen är det ju en veckas vila och så vidare. Eh, det är väl ända det där som är emot. Annars är ju, ska ju kvaliteten vara mycket högre i hemmalaget här och startelvan ser ju faktiskt ganska stark ut ändå tycker jag på, på Villa. Eh, Uh, ja. Men har inte Nottingham börjat se lite bättre ut? Jag tycker Tyck det. Jag, då, tycker sen jag. de sparkade Cooper där och tog in Santa. Jag tycker ändå det har blivit... Det, är det. kanske är Man United. Vi ska fråga Förlåt, nu avbröt jag. Kör du. Nej, men bara liksom. Nej, men det var mer en fråga till er andra. Mm. Jag tycker i alla fall att. Jag tycker Villa är jättebra såklart. Men om man ska vara lite åt nottingham målet så tycker jag att de har sett bättre ut ändå. Mm. Äh, en ska man inte bara som... stå på huvudet och läsa tabellen så är det ju faktiskt så här att det här Villa Uh, det är ett lag som ligger på fjärde plats uh, och har jagande Spurs och United bakom sig. Uh, Nottingham är jagade, har Everton och Luton bakom sig, fyra poäng. Så det är ju viss skillnad på de här lagerna, uh, Men vi tänker ju på sträckorna här också. så Mm jag, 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 jag tänkte säga att jag blir nästan mer sugen på att gardera Villa här än, än United nu så här, när jag kollar på de här två matcherna. Just det här med par avbräcket och sådana saker. Men vi kanske ska helgardera bägge och sen behöver vi spika United på slutet så gör vi det. Ska vi göra så? Mm. Ja, par avbräcket är ju enormt. Det är, som sagt, det påverkar ett sånt lag och mycket. Men, men kör det så länge. Simon, har du något att tillägga på Villas Forest? Ja, men jag gillar att ha med här i Nottingham. Jag tycker de har sprattlat till ett par bortamatcher den här säsongen. Newcastle borta var de väldigt, väldigt bra. Nu skadad skadade i Nottingham, tyvärr då för här skull. Men jag tycker ändå som ni har sagt att Nottingham har sett lite bättre ut och hade ju väg, väg massa spelare på Afghan också som är tillbaka. Så truppläget ser också väldigt mycket bättre ut i, i Nottingham än vad det gjorde för någon månad sedan. Så där. Så. Och eh, Villa är inte riktigt där de, där de var eh, nyss. Forrest kör väl på här så länge de bara orkar med. Jobbigt om de får minus 6 eller minus 10 av FA. Då, ja men exakt. Så, då, om, då dör det här laget. Eh, de måste ju köra hela vägen in i kaklet här för, för som sagt det kan ju komma en sån baksmälla så man måste ha, ha lite rymd ner till nedflyttning också. Det räcker kanske inte att ha fyra, fem pinnar utan eh, livsviktiga poäng för Nottingham det här såklart. Så. Och Jag tycker de har hållit rätt, förutom Arsen hemma som bara blev 1-2 där de blev rätt överkördas tycker jag ändå de har hållit, hållit i matchen på ett helt okej sätt och inte blivit utspelade i det fall. Nej, de har, varit, så, ja. de har ju varit De har, ju varit, de har ju klart bättre laget än Newcastle tycker jag i, i, den, ja, match, i den matchen. Ja, precis. Jag tar hellre med garderingar här i Villa än i United om jag måste välja. Mm. Mm. Men vi börjar med hel och hel, så får vi se. om Vi, vi, vi kommer säkert hitta andra spikar här, annars får vi spika United ändå um, Vi går till match nummer 6. Crystal Palace-Burnley. Ja, då var det äntligen dags höll jag på att säga, <laughs> Men då var det dags för Roy Hodgson att step down, som de skrev så snyggt i, i engelska medier. Han fick inte sparken. När det började snackas om att han skulle få sparken, då åkte han ju in på sjukan. Tyvärr, eh, men kom tillbaka och eh, ja, fick step down. Då, så nu är det väl dags för honom att ta den där pensionen som han kanske hade behövt göra lite tidigare. eller Han, hade, han var väl i pension och sen klev han tillbaka, eller hur var det? Han, ja, han gjorde ju faktiskt, ja. men han gjorde ju en fantastisk vår det här med Pärlas. Måste man, må, man måste ändå ge även om hur mycket som var för förtjänst och hur mycket som var för förtjänst, men ändå. Eh, det såg ju illa ut innan han kom in och sen så gjorde man ja, klarade sig rätt easy kvar i ligan. Ja, och jag har ju varit eh, faktiskt rätt så pro Crystal Palace. Framförallt deras spelartrupp tycker jag är jäkligt intressant. Mm. Eh, nu tar österrikaren Glassner över. Jag har inte så mycket på honom mer än att han har varit coachat Frankfurt och Wolfsburg innan, så det är väl lite intressant. Till den här matchen mot eh, Burnley då, då kommer man antagligen... Man kommer vara utan Olisse, 100% för han kastade ju Roy Hodgson ut på planen. Eh, trots skadebekymmer så att han drog upp en skada och är borta ett bra tag, vad det ser ut som. Eh, S är också osäkert i den här matchen så att man kommer klara sig utan sina två klart bästa spelare eh, mot Burnley. Dock tror jag att ny tränaren, jag gillar ju när man byter tränare när det går dåligt, för jag tror att det ger en, en, en effekt och eh, Burnley är inget lag som jag vill hålla i handen trots att du älskar dem, Så <laughs> börja från vänster. Jag tror att, att Crystal Palace, även utan Olyssey, är ett klart bättre lag än vad Burnley Men jag kan också, på grund av att de två är borta, absolut tänka mig att, att få med flera sträck också. Så att det är lite upp till er avgör hur vi ska sträcka. Jag, jag går med på vad som helst här. Det stackars Burnley-båten Så alltså. Om det var till jul jag satt i den, det, det var jag tydlig med. <laughs> är. Men är inte det här, är det inte, ja det är massa omgångar kvar, bla bla bla. Men är det, tåget har väl gått redan, men är det inte sista chansen liksom det här eh, Crystal Palace med nycklarna borta här. Är det inte, eh, måste inte kompani ta den här chansen här? Men det har ju sett så dålig... Dåligt och klent ut ändå men, men äh, är inte det här allsista, sista, sista halmstrået för Burnley? Ja, alltså de, det här är en oerhört viktig match för det här är ju verkligen möjlighet att ta tre poäng. Så är det ju. Sen är det ju precis som äh, ni sa innan. Det kan komma minuspoäng allt möjligt så att varje poäng kan vara superviktig. Äh, om de, de skapar ihop 15 poäng, liksom 15 poäng till liksom, här i ligan. Man, man, man vet aldrig. Äh, så att äh, men det kommer bli tufft såklart för Burnley. Det är ingen snack sak Men det är ju alltså oerhörda skadeproblem här på Pallas, måste man ändå säga. Men jag tyckte, jag tyckte de ju stod upp ändå alltså, gjorde en ganska bra match mot, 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 mot Everton ändå. Eh, men eh, ja, ha, ha, Är det 100% säkert att, att uh, nya tränaren Österrike är tränare här eller, eller äh, blir det stand-in, det där äh, ovanliga irländska namnet där, Paddy McCarthy eller vad han heter, äh, assisterande. Äh, för att det kommer bli alltså en helt omvänd äh, le ledarstil i Crystal Palace här. Jag, jag tror Crystal Palace-spelarna Österrikan stenhård eh, gjorde ju ett jättebra arbete med Frankfurt in, inna, inna, innan det blev en, en dipp där också. så, så att, eh, ah, Det kommer nog låta lite mer eh, i Crystal Palace omklädningsrum och, och ställas lite högre krav framöver. Men, men eh, viktigt kanske att hålla dem kvar här. Så. Mm. De åker ju inte ur ändå. Jag tänkte fråga dig Pontus, just det här med tränarbyten. Du säger att du, du provar detta, vad har du för egen erfarenhet av det här? Liksom, vad, vad händer i, i laget, omklädningsrummet eh, i, i de här fallen? Det, det är ju sällan att en tränare får sparken som är omtyckt. Nu tror jag väl att Troy Hodgson är det ändå som person, men det är klart, du kan inte bara vara snäll och, och, och en glad gamäng liksom, utan du måste ju också ha det taktiska och luta det tillbaka mot och jag tror väl när han kom in där då behövde de ha det där i, i våras och då fick de en jäkla effekt på det eh, för de kanske hade haft det omvända då innan. Eh, nu kommer man få en gubbe som är antagligen lite mer strukturerad, eh, ställer högre krav och så vidare och jag tror att precis som borgen inne på att det här gänget kan nog faktiskt behöva det. Mm. Uh, IU och de här går säkert och fyller upp på träningarna, tar inte ut sig allt för mycket och så ska spela match på det så blir det dåligt. så Jag tror att, jag tror att det kan ge en, en effekt rätt så snabbt. Mm. Uh, för jag tycker att Crystal Palace som sagt har laget för att ligga betydligt bättre till än vad de gör. Mm. Nu har de som sagt sina två nycklar, Esse och Ollis skadade och då, det är en klar försämring av dem. Men annars har de ett riktigt bra lag, det tycker jag faktiskt. Mm. Men är det en lättnad och nytänning i laget lite i omklädningsrummet när, man, när, när det kommer in något nytt? Nu har man chansen igen, vissa spelare kanske inte får spela så mycket, vissa eh... Alltså det, det blir lite det här tjuren om du ja. vet vad jag menar. Alltså det ja. blir att alla helt plötsligt tror att de ska få spela och sen ja. efter några veckor går det över när de dåliga ja. spelarna fattar att fan, vi får inte spela ändå. <laughs> det var inte tränarnas fel utan det var att jag var dålig. Det kommer de ju inte inse, men det, det liksom, i början blir det ju liksom på träningar och allting blir det ja. något nytt. Alla vill visa upp sig och stångas och titta på mig. Liksom. Så att det, det har den effekten, det har det varje gång och det brukar vara positivt. Ja Ja, men inte, Intressant. Um, hur vill du göra med matchen? Mm. Nej, jag sa att ni får bestämma. <laughs> jag är med på allt. <laughs> ja, men vi måste väl gardera upp här. När, mm. det, är, det är mer än så också. Det är Gui. Gui är borta också. Och, ja, eh, jag den tredje Palles spelaren. Ja, som rätt klara favoriter. Eh, utan de här nycklarna ändå, som, som gör målen och kan på något sätt gnida sig igenom ett, ett, sånt här, lite, ett sånt här försvar. Så, så, jag, vill, jag vill ha alla tecken och Burner har haft några sådana matcher. var vann bort mot Fullhem och de, som, som Borg var inne på, det här är ju så jädra viktigt för Början att få med sig poäng i den här matchen. Så. Mm. Vi målar på ja. eh, och kör, vi kör väl ett kryss på tips det, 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 Jag var nästan sugen på att, eh, nu, nu är det den här nya tränarfakten, annars hade jag nästan varit sugen på att ta bort Crystal Palace. Eh med alla, alla, alla de här skadorna. Sätter mig i burnley igen. Men vi är det tycker jag. <hör> eh, match nummer sju. Blackburn, Norwich. Championship. Eh, och det här... Blackburn som ger oss gråa hår, håller på att säga. Hemma. men äh, ja, Jag var ju lite pro-Preston i helgen här, men på lördagen visade det sig vara ett iskallt streck och äh, Blackburn äh, börjar ju med att ta en 2-0-ledning i den matchen. Äh, men det blev 2-2 senare här. Äh, Blackburn hade ju även en match i Veckan här spelade mot Cardiff borta och det var jättedropp på eh, Blackburn på grund av problem i Cardiff då. Men eh, det var en riktigt blek tillställning här. Det blir 0-0 Cardiff Blackburn. Och ett lag som har haft kryssallergi har nu två raka kryss Blackburn alltså. Eh, det har väl inte blivit, apropå tränareffekt, det här John Eustace här, den Birmingham-tränaren som började här, var ju den som tog över Blackburn här, har inte fått den effekten som jag tror, nu är det väldigt kort tid här, en två tre matcher. Men. Så, så att, äh, ja, äh, Blackburn borde väl ha vunnit den här veckomatchen. Norwich däremot, förutom en 2-2 mot QPR som har haft en kanonform. Och det är ju ett lag med riktig hemmabonanza. Och nu har man haft ett gäng hemmamatcher här och ligger ju bra med i Tab tabellen för, för, för att vara med och jaga om de här playoff-platserna till slut. Här kom ju underläge mot Cardiff i helgen men vände och vann lätt seger 4-1. Eh, borta är Norwich inte lika bra. Eh, tittar man på borta-tabellen så är man på 18 plats där. Eh, typ 4-4-8. Det är ju inget bra borta-facit för ett lag som kämpar om eh, Eh, vad heter det, en playoff-plats. Eh, jag gillar väl eh, att enkelstrecket tar jag borta laget här, men eh jag vet inte. Jag tänker att för mig är det här veckans match eh, om man vill eh, hur det ska ta, ta fart på det här. Så en 1-2 här eh, eh, slänger jag in som förslag. Det är ju väldigt jämnt eh, oddsmässigt tidigt på torsdagen här. Norwich knappa, knappa eh, oddsfavoriter. Mm. I mean, det är en match här som, som bolagen är lite oönsam, men om ändå, ska spela Blackburn, små, små favoriter på andra sajter så är Norwich små, små favoriter. Så det är lite, Väldigt, väldigt små matcher. Jag minns också Norwich Blackburn. Blackburn vann ju borta med 3-1 och då gjorde Blackburn en av sina absolut bästa matcher på hela säsongen. Jag har med 3-0 i halvlek fick ett rött kort sen så det gick ner sig men det var en matchbild som passade Blackburn väldigt, väldigt mycket bra. Då sen har det gått käpprätt nedåt då för Blackburn så de är inte alls lika bra längre. Så jag, jag drar nog från höger men, men man ska ha respekt för jag kom ju fel på när var det? Blackburn Stoke senast när Blackburn hade och då kom jag ju fel helt då sjönk ju Blackburn som en sten på oddsen där inför matchen och var väl nere på 2.15 eller någonting tror jag innan, innan spelstopp så får se om det händer något liknande på oddsen här på, på lördag med Blackburn. Men kör gubben då. Det är väl mm. rätt så intressant. Alltså, gubben känns bra. Börja, börja från, med första sträck tvåan. Norwich har ju varit grymma, precis som du sa Dubban. När, när de spelade sist så var Blackburn riktigt bra i början av säsongen medan Norwich var nere i källan. och nu är det helt eh, omvända roller och Norwich ser galet bra ut för dem faktiskt. Rent spelmässigt. Mm. Ja, håller med om allt ni säger. Vi gubbar matchen till slut och eh, Går till match nummer 8, Cardiff-Stoke. Ja, Cardiff. Eh, tungt för Cardiff. Framåt ser det ju iskallt ut. De har ett mål nu på fyra matcher och då är det svårt att vinna matcher i alla fall. Så de, har, de fick väl en pinne här nu senast mot Blackburn just, 0-0, hemma. Riktigt trökig match. Mittbacken McGinnis. Eh, skadade Cardiff inte bra och Aaron Ramsey som var på väg tillbaka fick ett ytterligare ett bakslag, är borta ytterligare någon månad. Så det ser inte alls bra ut för Cardiff. Det ser inte jättebra ut för Stoke heller. <laughs> eh, och jag har hållit lite i, i, i Stoke i handen de senaste eh, veckorna och det, det har väl inte gått så där jättebra. Om man säger. om De slog visserligen då QPR hemma men annars har det varit eh, tunga förluster. Här vill jag ändå eh, dra från höger eh, jag tycker Stoke ska rankas lite högre än vad Cardiff gör just nu. Risk såklart för en väldigt målsnål match igen. Men min utgång blir kryss 2 i den här matchen. Du vill inte ha det här till en chans tvåa då? Ja, det kan jag absolut. På Tipsesten så tycker jag det är kul att köra chans två. Och även på stora systemet. Jag köper absolut det är alltid roligt att chansa med, med ett fint värdestreck. Där... Jag kastar in lite ytterligare till det här och det bara... Carl, det får ja. gått sex timmar på hemmaplan utan att göra mål. Ja, ja, det... Oh, ja, ja det... det är inte bra alltså. Det är otroligt. Det är frågan <laughs> Ja, men jag köper det helt. Det mysigt, men vi behövde en spik också så att det blir perfekt. Sen är ju som sagt krysset ligger ju relativt nära till hands här såklart. Men det känns jättefint med, med det draget vi också. Mm. Vi går till match nummer 9, men på tipsessen då. Precis, nu vi där också såklart. Och vi går till match nummer 9, Middlesbrough. Ja. Vem är sugen? Vi, Ingen äh, då, då, då kan jag köra här. Äh, om ni vill. Äh, Plymouth, äh, de fortsätter ju liksom. Äh, tidigare har de gjort bättre insatser äh, än vad äh, de kanske hade lag för. Nu har det liksom kanske kommit ikapp det där lite. Så nu har de ju fortsatt förlorat äh, ett gäng med matcher eh, och släpper in mycket mål. Det blir mycket mål när Plymouth spelar men de, nu har de slutat göra lika mycket mål. Och eh, senast 0-3, klar förlust mot eh, West Bromwich. Eh, innan dess Leeds. Eh, Sandalen borta, Leeds hemma. Eh, så att... Eh, eh, ja men det ser ju det ser tuffare ut för Plymouth nu. Sen har de ju eh, lite så... Eh, för de var ju väldigt, väldigt eh, tippade att åka ur det här året. Men de har ju en buffert där ner till QPR 5 poäng. Som, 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 men det verkar som att det behövdes verkligen. Eh, här är jag faktiskt sugen på att ändå spika, spika Middlesbrough. Eh, just, just på grund av det här. Att det, det, det känns som att det här... När det väl börjar gå dåligt för ett lag som spelar mycket på energi, mycket självförtroende och så här och sen börjar de släppa in mål och så. Det, det känns som att det kan... Det kan, det kan, det kan liksom... Det kan liksom fortsätta. Eh, Millesbrough tog ju en fantastisk seger här senast efter en tuff period borta mot Leicester. Eh, som är... Eh, ja, är... Det, det leder ligan klart då. Eh, och det kan också vara en, en liten vändning för, för Millesbrough som också ha, har haft det tuffare, tvärtom då kan man säga, än vad flyget, men De har haft det tuffare. Många som tippar dem i toppen eh, av tabellen. Inte toppen-toppen kanske men att de skulle vara med och som om eh, Uh, Playoff-platserna. Och det här är väl, som, som, som Niklas började säga, 10 poäng upp. Det är absolut sista chansen för Millis, uh, det, det är det ju faktiskt, med 14 matcher kvar, 10 poäng upp, då behövs det verkligen en 3 här, annars, annars är det, kommer det vara oerhört svårt. Um, men eh, laget har faktiskt varit, de har ju inte fått de här riktiga resultaten, men de har inte gjort så, så mycket de, marginaler emot innan den här matchen de, mot Leicester. Så de hade marginaler med sig, så de har haft marginaler emot. Så jag tror att det här är en passande uppgift. Sen är det ju odds och streck lär ju vara därefter. Eh, så att, eh, ja, det, det kan ju vara, det, det är det som är emot. Jag menar 1,43 43 på Svenska Spel. Men det behöver kanske inte bli jättehögt sträckad på grund av tabelläget och så vidare. är De ligger ju ganska jämnt i tabellen och många gillar Plymouth vet vi ju. De kommer säkert bli översträckade på tvåan också, många, många vill ha med dem. Så att jag tänker att det här kan vara en vettig en, en stor favorit då. Eh, Ja jag håller med dig eh, i det du säger mycket Bengt här. och eh, det Frågan är om den här segern mot Leicester var startskottet på en sån långspurt för Borre bor här om de ska ha chans på sista playoff-platsen. Eh, Så att eh, ja, de måste gå på det och Plymouth har det tungt. Det som är emot för mig här och jag tror kanske inte som du att det kan bli ett vettigt streck. Marknaden har tagit klar ställning till en, en äh, hemmaseger här med jättefavoriter. Äh, jag tror ju faktiskt Tipparna kommer ta rygg på den här, men visst, för mig det är en som är helt okej okay med det här. Men, men eh, redan nu, chansvärderingen säger 67 procent. Jag tror nog att vi får se plus 73 procent på den här matchen i sträckfördelningen. så att Det är det som är emot för mig, men annars är det en glasklar etta. Eh, rent. Jag, jag är inte helt övertygad om att det blir så hög sträcka. På grund av att det finns så många andra stora favoriter och det här är en tabellmässigt jämn match. Mycket många i Tipshessen tycker jag kanske om att gubba den eller gardera den och så vidare också. Så att, äh, ja men vi, vi är väl överens i alla fall då. Vi spikar av och sen lyssnar vi inte på varken Simon eller Pontus här. Vi, vi sätter, dem, sätter dem på mute och sen spikar vi av överallt. <laughs> det är helt okej okay för mig. Uh, nu kommer vi till huvudmatchen. Uh, match nummer 10. Queens Park Rangers-Wutherham. Och det är ju fantastiskt med den här nedflyttningsstriden då såklart. Det är väldigt tajt i botten. Kupjar har, ska, man, ska jag äntligen säga det? Kupjar har höjt sig. Eh. Vad är det jag har sagt Benga? Vem är det som har suttit i den här båten och du har stretat emot? Ja, jag har stretat emot eh, på grund av det jag sagt är att Uh, vi, vi har inte höjt oss på grund av Cifuentes, utan det är för att vi har fått tillbaka våra nyckelspelare som var skadade den större uh, uh, hösten här. Uh, Fy fan ha, vad du är hård mot honom alltså. Alltså det är jobbet han har gjort där, sen det är, jävla sopcoachen Einsturz. Uh, jag jag, jag sitter i båt båten här hela, he, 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 ja, fram till 2030 skulle jag vilja säga. <laughs> Uh, nej, uh, nej, men det, det är klart att det, det, är, det, är, det är en, en jätteförbättring. Uh, sen <coughs> så tror jag ju att um, nu, nu när vi kommer ner på de här oddsen. Vi hade ju en, inte liknande match men när, när uh, Luton skulle spela mot Sheffield United här, liksom, när det blir de här... Det är inte lätt att uh, vara så här stora favoriter när man inte... Att, att helt plötsligt föra spelet för QPR. Uh, sen så kan ju frågan vara om Rotherham är för bara för dåliga just nu. Eh, det har de ju varit under en längre period. Längre period. Nu har de fem raka förluster här i ligan. Eh, men eh, tidigare, tidigare så lyckades de ju få en del poäng i alla fall trots att de var stora andra lag i så många matcher. Eh, det är väl det som jag tänker på. Det här ska ju vara... Det här är en, om vi snackar måste-treor så, så går det inte att komma mer till en måstetrea än en, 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 en det här. För egentligen bägge lagen då, men framförallt för QPR som har en realistisk chans. Och, och hänga kvar och ska vara det klart bättre laget. så Får jag se en liknande insats som hon hade hemma när, när vi turade in en poäng eh, som, som, som klara favoriter, då kommer man ju bli tokig! Eh, så att eh, jag hoppas verkligen att, att det blir en vettig insats här och, och att det, det blir en offensiv fotboll. Sen eh, vill inte jag, jag, jag tycker att om man jämför den här Matchen och med många andra matcher, stora favoriter så, så är kanske inte det här min första spik. Med tanke på just de här bitarna. Att för det första så står det lite högre odds. Det, det kommer säkert bli ganska högt sträckad eh, men, men står Och sen så, så att bollförande ska vinna matchen. Det, jag vet inte om det är någon fotbollsmatch i år för under en säsong för QPR där de har lyckats göra det på ett bra sätt. Däremot har de gjort bra insatser i ja, vissa matcher, senast mot Bristol City. En jättefin trea och en bra insats. Så att, och det är många sådana segrar vi har tagit egentligen, där det, det har varit slita i jämna matcher och, fått in och, och, och vunnit matcherna liksom mot ganska okej okay lag. Men när vi ska vara bättre laget, då har det inte sett så bra ut. Uh, har ni någon annan tanke här? Eller, jag, jag, jag skulle gärna vilja gardera, helgardera på det stora systemet. Eller kanske halvgardera då om vi vill, uh, om vi vill vara lite veka. Rotherham har inte vunnit borta i år. Nej. Nej. De ska Nej, vi inte vinna men... här. Men de gjorde ändå en häftig match bort mot Ipswich senast. De hämtade in där 3-3, de gjorde tre mål bort <laughs> mot Ipswich. Och sen hittar Ipswich 4-3 på, ja, är... på övertid. Det här var ju helt galen alltså. De går ju vill bara skicka bara med en tappridsmedalj i kuvertet med nedflyttningsbiljetten till <laughs> Rotherham. Man tycker ju synd om dem och det är inte bara den senaste matchen här, 3-3 eh, i 94 och så släpper man in i Det är många matcher man varit med, haft ledningen, tappat. Uh, haft krysset till slutet. Det är mm. ett skitgäng såklart men uh, som du är inne på Bengan, uh, man tror väl inte på Rotherham ändå. Men uh, luktar inte det här lite luton Sheffield United spel och sträckmässigt uh, Jag menar QPR här har vi chansvärdering till 60 Herregud. Jag håller med. Det är ju så att det är en total jävla ångestmatch för QPA det här. Det är fruktansvärt att möta Rodra hemma Det man bara ska och måste vinna. Det finns ju inget värre. Och Roddram har ju ingen press på sig. De vet att de kommer åka ut ändå. Det är bara att gå ut och köra sina sångbollar och hoppas på det bästa. Ja, ja, det kommer de att göra. Direkt då kommer in på det andra lagets Vad så skickar de ju in en långboll. Det fick de ju betalt mot så felriktat inlägg som går direkt i mål. Och så är det 1-0, slut. Match kan vara en riktig trampmina, tror jag. Ja, jag tycker vi kör alla tecken. Absolut. Och men eh, ska vi köra ett kryss på kitsch Är det bra? Det är bra, va? Mm, det är bra. Eh, vi går till match nummer 11. Sheffield Wednesday, Bristol City. Och nu är det, har ni, är det två som får tävla lite om den här matchen, tror jag. Du, du kan ta den. Mm. Ja, men det är en svår match där. här. Eh, jättesvårt, tycker jag. Eh, Bristol City är ju ett väldigt speciellt lag. De... de... De slår alltså, gör en jättefin match bort mot Middlesbrough och vinner där, gör en fin fin match mot superfina Southampton, vinner mot dem och sen lägger de mot QPA då hemma med, med 0-1. Så det är, det är upp och ner för Bristol City. Sheffield Wednesday, för, det, för dem är det också en sån här riktig jädra superviktig match alltså. Måste vinna de här hemmamatcherna nu. Och har gjort det fint på slutet ändå. De fick Tog en 2-0 seger bort mot Millwall senast. Millwall är inte bra just nu på tal om det. Och senaste matchen 2-0 mot Birmingham också. Inte helt rättvist kanske, men 2-0 är 2-0. Superviktiga poäng. Värdet ser ut att landa över Sheffield Wednesday här, men jag tycker att det är en jättesvår match. Jag vill helst, trots att tvåan ser värdemässigt sämre ut, så vill jag jättegärna ha med alla tecken. Men det har vi nog inte råd med, va? Nej. Frågan, är om man, frågan är om man kan köra en gubbe ändå trots att eh, krysset just ser eh, rätt bra ut eh, för tillfället. Det är en, en av de eh, kryssen som är lägst åt spelarkupongen, så, så är frågan om det, det är sällan de här lagen, det är inte mycket kryss eh, när de här lagen spelar. Alltså, det, det brukar vara vatten eller vin. Eh, så eh, Ja Jag tycker det är lite läskigt att Länga bort City? Nej, det tycker jag absolut inte vi ska göra. Jag kommer sträcka från höger på mina kuponger. Jag tycker som du sa, Duban, nu la man den matchen mot QPR här sist, men QPR var faktiskt bra också. Ja. Men innan dess har man ju två jättefina matcher. Så att... Ja, de har ju gillat I, att spela mot bra lag, City i alla fall. Så mycket ska man ge dem. Nu möter de väl inte ett jättebra <laughs> lag då. Så, <laughs> Nej, så... precis. De har, de har ju trit med de matchbilderna där de, där de får ligga som underdogs. Ehm, nu är de lite underdogs båtar också men, men, men det är ju ett bättre lag. Det är, det är inget snack om än och Wenstey. Så det är ju bortaplan här som gör att Wenstey ändå är favoriter. Ehm, ja, vad tycker ni? En, en random fråga. Har det någonsin i Championships historia varit så varit så, så skillnad mellan topplagen och bottenlagen? Det, det är fruktansvärt, otroligt bra lag här i toppen. Som, ja, Premier league Men det är ju plast. Premier League-lag i toppen av Championship nu. De topp tre. Liksom, och och, och, och i botten, är. alltså från, från plats 17 här med Plymouth och neråt. Här ser man ju bara, här tänker man ju, det här är lag som aldrig kan vinna matcher. I princip liksom. Och det är ju jättebra för QPR som... Ja, men, jag tänker, jämför de med här jag tänker, vi kommer vara kvar i ligan. Så är det bara. Vi kommer vara kvar. Om vi inte får massa skador här, för det är, det är så otroligt dåliga lag de andra. Det är fint. Fin, fint med en sån, äh, en sån <laughs> differens <laughs> i alla fall. Ja. Men de andra Men lagen är... har ju ingen kär, liksom, som QPR faktiskt har. Det är ju Nej. känslan. Precis. Ett lag som ser, som alltså, jag tar inne på, Millwall nu, de är ju faktiskt bara en pinne före QPR och ser mm. riktigt bedrövliga ut. De är, mm. de, de, det är nog första laget som de ska vara riktigt nervösa. Um, Ja, ja, men visst. Ja, ja, Plymouth bara förlorar alla matcher nu som de, man kanske trodde att de skulle eh, göra i början på säsongen. Det, tufft. det är Swansea, katastrofala. Stå ska väl inte åka ner. Hudds riktigt usla de varit. Och sen de här två botten... Nej, det, är, det är fantastiskt att det är så på ett sätt. För, ja, för QPR då. Eh, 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 ja, men Vi gubbar då. kan vi väl göra? Gubbar överallt. Ja, vi gör det. Yes. Och um, på tips-SM är det ju eh, också gubbar. Ja, precis. Yes. Uh, Mars nummer 12, Sunderland, Swansea. Ja, uh, Sandland här, vi pratar om toppen. De var ju riktigt på uh, playoff-tåget här. L låg och studsade upp och ner här på sjätteplatsen och innan för den där Dock är man ju alldeles för vingliga på bortaplan. Det är där man har tappat många av sina poäng. och Nu kommer man från två stycken bortamatcher där man borde ha tagit poäng. Man har alltså förlorat mot Huddersfield och Birmingham. Och det här samtidigt som eh, rivalerna runt övre sträcket där har vunnit här. Så att, eh, de har halkat efter. Sju poäng upp inte så mycket här. Men som vi är inne på här, när samtliga lag är riktigt bra och går bra så kommer det bli kämpigt för Sunderland att vara med på det där tåget kan jag tycka. Kanske tur att de möter ett formlöst svånse här som har gått riktigt tungt eh, på slutet här. Då och kommer från två hemmamatcher här, rejält avklädda, Leeds 0-4. Och i helgen var det Ipswich som var på besök. Det var 1-2 där alla eller alla eller samtliga tre mål kom första 35 minuterna. här. Så att det är väl Kanske lätt för många att bara sträcka av hemmalaget här. Eh, vi har pratat om den här kupongen som att det är mycket favoriter. För mig är det här en favorit som jag kan ta bort på så sätt att jag tror att den blir översträckad. Eh, man har en chansvärdering på 57 procent. Jag tror den här springer iväg med tanke på att den är långt ner på kupongen. Folk har inte så mycket streck över. Det är lätt att spika eh, starka eh, Sandelen hemma. Man har ju faktiskt lite konstig hemmastatistik här på, vad heter det, Stadium of light. Eh, på 16 matcher. Man har 10 segrar, inget kryss och sex torsk på hemma. Så att eh, na, jag, eh, jag är villig att bränna en favorit här. Eh, nu vet jag inte hur vi sitter kvar här, men, men jag skulle kunna tänka mig en kryss två här eh, med motiveringen att de blir översträckade. Eh, det kanske är tre gubbar som sitter och tycker att det här är en stenklar åsna, hemmaspik och bara köra vidare. Vad säger ni? Vi glömmer en viktig sak här som jag vet inte. Den för två dagar sedan så blev Michael Bill sparkad för sandalen Tolv matcher fick han. Ja. Det och han, fick det efter, han mötte ju faktiskt Mowbray som fick sparken för bil och, och var den mm. som skickade bort honom i Birmingham. Det, det, det var en li, nästan lika märklig sparkning som, som i, i Birmingham faktiskt när, när Rooney fick ta över. För det, hade, det såg ju faktiskt rätt bra ut under Mowbray. Underliggarna var fina och mm. man låg bra med i tabellen och allting. Så väldigt, väldigt märklig sparkning och nu får assisterande eh, vad heter han? Dob... Uh, det ja. in Hörde, ja, Dwight, Dwight York gick ut direkt och sa att han var intresserad här av uh, näringslivet i Sandhaver. <laughs> det älskar man ju. Nej men också, ja. Ja, det gick ju lite snack där uh, i senaste matchen. Böt han ju ut Hume, tror han heter. Och uh, man har ju varit med om att uh, spelaren inte tar tränarens hand. Men här har det tydligen varit att <kör> tränaren, Biel, hade inte tagit Humes hand. Och då tror jag att om, om det är så, då tror jag liksom att spelarna är jävligt nöjda att bli av med sin tränare. Så absolut, den uh, kommer bli översträckad. men jag tror att det kan vara rätt gött för dem att bli av med, med coach där i, i Sunderland. Jag vet att jag alltid po är för mycket åt målet. Pontus, om man säger så här, den här varianten då, när du fick frågan av Bengen förut. Eh, vi pratade tränareffekter och sånt här, men när huvudtränaren går och assisterande tar över, inte riktigt en ny röst i omklädningsrummet. Kan det bli effektlöst på ett lag som är på väg in i ingenmansland här? Ja, ja absolut. Alltså, jag tror det beror lite på om han var med bil, om du förstår vad jag menar. Var de med ja. team och han stannade kvar eller inte? Det brukar vara att man rycker allihop. Liksom i Europa, då det tycker jag man ska göra. Alltså, jag tycker inte att det ska komma in någon som... Har, då betyder ju det att han har stått vid sidan av och varit tyst eller inte haft någonting att bestämma, så jag tycker att det är egentligen fel. Jag tycker man ska ta hela staben, om man, i alla fall de som är på bestämmande positioner, om man, om man rycker någon. Det här med interim och så tror jag inte så mycket på. Men Det är dyrt också att sätta in en ännu nu ny tränare i pengar, ja, pengarfråga. Samtidigt, <laughs> Ja, när de är i ingenmansland, som, eh, som Borgen säger så det spelade ju ingen roll. Liksom. Det är kanske bättre att spara in de cashen. Men det som stör mig är lite det du är inne på, Duban, med att de var så jäkla bra i början. De var med, de hade playoffplats och allting när de sparkade Mowbray där och såg riktigt bra ut på, på underliggande också. Det är så här, har de det i sig? De har ju ändå några riktigt bra spelare i Clark och så, där, så de kanske är bättre än vad, än vad tabellen säger. Och men ska, ska de, ska de så lägga såhär. både mot Hudds och, och Birmingham, verkligen? Nej, nej, absolut inte. Även så fast det är jag tycker det kan vara roligt att och köra på borgerspår spår här och faktiskt... Eh, inte ta bort dem kanske, men få med alla. Vi kan inte få med alla sträckor. Men det är, är bra, för vi efter. behöver vi ta bort eh, minst en favorit på en sån här Det här är perfekt att ta bort då, en 60-procentare. Eh, tycker jag i alla fall. Um, Så jag undrar... Jag undrar Träna, fråga och så vidare. Eh, det här känns som att det är en strukturell ägarfråga. Att de skickar Mober på det här sättet. Varför gör de det? Eh, är det någon konflikt om med den här? Eh, ja, men han är ju helt galen ju. Louis Dreyfus, de ja, okay. sonen till Marseille-ägaren där som äger, äger Sunderland nu. Eh, jag tar jag, hellre tar bort väldigt... Queens Park Rangers än Sunderland. Så, det fick jag sagt det bara. Mm, Nej men det är också ja. sättet Sandra har förlorat de här matcherna, framförallt mot Birmingham var det ju riktigt dåligt då. 0-4 mot 3, över 3 XG hade man där, förlorade XG mot Huddersfield också. Ja. Um, så det, det är inte bara att man har torskat utan det har verkligen inte sett bra ut, man har inte skapat chanser men släppt till en hel del mot ett lag som Birmingham. Så jag ja, är jag, ja jag är med. Jag är med på vi Vi, vi, gör vi, skickar, vi skickar Sandra. Vi ska skicka QPR också, men jag vågar inte säga så mycket om det. Jag tycker att det vad jag än säger så, så känner jag att jag kommer snett med QPR-analyser. Eh, QPR um, I mean, jag tycker det, det, det var intressant hur man bara kan skicka en tränare och sen ta in en gubbe i tolv matcher och, och, och sen... Nej, det, det, no, någonting fel Han verkar lite sm smågalen, han äg, ägaren, på något sätt. Ja. Sen må, ska jag lägga till här, liksom, Swansea mår ju inte jättebra utan borttagandet mm. är väl mest för hur, hur, hur man tror sträckfördelning eh, kommer att se ut här. Mm. Eh, och då är frågan om är, det, är det en åsna värd att ha eh, eller inte? Och det är det vi inte gillar i den här matchen. Nej. Jag tror Utat faktiskt att Svansi också är lite, lite bättre än vad man, vad man tror. Eh kan man också kika lite. De gjorde faktiskt en väldigt bra match borta mot Hall då senaste bortamatchen, vinst 1-0, rättvis eh, seger. Och eh, mot eh, 0-4 mot Leeds, det var ju så, så mycket skulle det aldrig bli där. Det var ju inte Chansmässigt så, så var det ju inte 0-4 match. Och sen mot Ipswich 1-2, också en jämn match där de, där de faktiskt var, var lika bra som, som Ipswich i stort sett. Swansie eh, har ju det. faktiskt tagit en poäng mer borta än hemma tror jag. Mm. Nej, bra underliggande på slutet, eh, Swansie. Verkligen. Och det, ja, vi, vi går ja, väl på för... Underliggande, analys och sen så allt möjligt. Vi, vi, bygger, vi, vi har ett vi bygger, ett balans, försöker, försöker balansera systemet ja. lite här också. Kaos, kaos i Sunderland och ja. så vidare. Eh, och då är det frågan vad vi gör på tips SM dock. Där kan vi inte göra så mycket annat än att kanske bara Göra tvärtom eller? Ett kryss kanske? Uh, istället för är, vad, är, vad är det för dumheter? Ja du menar vi, vi går hårt på tipsresan här helt plötsligt? Okej, okay, ja. Ja, antingen, eh, ja det antingen vårt... gubbe, gubbe eller, du kan ju inte börja och spika hemmalaget helt plötsligt. Speciellt <laughs> inte när du ligger på 230. Ja men tanken andra med tipset är ren taktik va, vi, att vi får så många rätt som möjligt i, i den här gången och sen börjar vi liksom, vi måste bygga en stadig grund. Men okej okay, då, vi, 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 vi avviker lite. Jag vill att du ska veta, Bengan, att jag har försökt att få så många rätt varje gång. Och jag har gått åt helvete. <laughs> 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 Okej då. Eh, vi går till matchen nummer 13. Watford Huddersfield. Och eh, här är ju faktiskt... Nu, nu har vi inte riktigt råd med det här, men vi kan, vi, ja, här ska vi bara ändra på saker och ting. För nu ska vi spela kryss två i den här matchen, har jag bestämt. Eh, eh, Watford eh, är ju... Eh, ja, men... Då, de, på något sätt så tänker man alltid att de ska vara bättre än vad de verkligen är. Eh, det, de har väldigt stora problem alltså. Eh, och Jag säger inte att Huddersfield är liksom Man City, men... Eh, Eh, samma, lite samma sak där med, med Hudds. Sen de gjorde den supermatchen bort mot QPR, de förtjänar att vinna egentligen, så har de gjort ganska bra insatser. De har fått, fått en nytänning i laget på något sätt. De har sett mycket bättre ut. Eh, och eh, ja, vunnit, vann eh, mot Sunderland som ni snackade om. Eh, men även de här matcherna, när de har förlorat, så har de haft väldigt bra underliggande eh, statistik. Eh, tvärtom med Watford. Att eh, där har de liksom... Äh, ja, det har sett illa ut på alla plan här på slutet och... Äh, de hade ju en liknande match mot Cardiff på tipset där vi också gick på kryss 2 på, på, på till och med på Cardiff, och då vann Cardiff med 1-0 på bortaplan mot Watford. Här känns, jag tycker den här känns... Äh, sen, sen är det väl sträckningen som är, som är viktig i slutändan, såklart. Äh, men så här, tidigt på torsdagen så tycker jag att äh, här vill jag ta bort äh, hemmalaget. Även där för att balansera kupongen och ta bort lite favoriter. Mm. Det var ju en otrolig match, det hade Hudds faktiskt borta mot Southampton. Mm. De förlorade visserligen med 5-3, men det var en ruskigt fin insats. Eh, eh, de hade, hade såklart inte så jättemycket boll, men de kom till mycket chanser. Då. Eh, det, ah, det är, ju... det är det. Och Watford här som hade en tung period men, men fick en vinst senast. Och man fick en vinst med 0,25 mm. i XG. Det har ju Borta hänt mot förut Rotherham den här också måste vi, måste vi tillägga. Men, vad sa du? Borta mot Rotherham måste vi tillägga. Ja, där det, också. Också. det var det jag skulle säga. Liksom, det var ändå Rotherham. Och, ja, vissa av er har gillat de här. Men de här är på samma poäng som Middlesbrough. Men jag har mycket, mycket svårt att se Watford göra en ä, lång spurt för playoff plats utan ä, de här tror jag liksom är, är på väg att tabellstäda här nu, säsongsstäda. Det blir lite transportsträcka här för dem som Ingemans, ä, landslag. Ja, Jag är inne på, jag gillar ju Hudds lite sådär, fa, fa, fast de är ju väldigt, väldigt ä, upp och ner. Men äh, ja, det är bara att hoppas på att det blir så mycket äh, streck som möjligt och att, att det här kan bli ett kryss. Ja, mars 13 brukar ju kryss Procenten var ganska hög på svenska folket här. Äh, lite äh, konstig borta statistik på Hads äh, Man har Två vinster, sju kryss och sju torsk. Eh, så att det talar väl för ett kryss när Watford är så klena. Ny tränar också i tyskan Tysken Breitenreiter. Som kom in här nu. Eh, och det är väl deras tredje tränare i år va? Men de anställde en i alla fall istället för att ta sin eh, assisterande. Mm. De, de, de kör, ja precis, de körde väl några utan El Elfenbenskusten håller jag på att säga, men, men... Hade väl några matcher utan att de hade bestämt någon ny coach där. Ja, precis. Eh, och du men Borgen att... brukar gilla så här när... När det blir en sån liten katalysator. -match. Man har ändå gått sex matcher utan vinst innan Rodderham. Du tror inte på det, Borgen? då? Att det här kanske väcker Watford till liv lite? Ja, fast... Eh, jo, det kan ju vara det, men... På... På något sätt, de, de gör inga bra matcher om torskar heller. Det är liksom en bärsfigur det här laget tycker jag. Det, det, jag, jag vet inte. Det, det, den där matchen kan ju gå. Men man tror ju liksom att mycket streck kommer komma på, på hemmalaget ändå på den här kupongen. Vi har pratat om att det finns andra favoriter, men 50 procent 50 chans att man ska vinna den här matchen. Mm. Jag bestämmer att vi spikar Arsenal. Då får vi eh, en 3-8-8-8 som alltid. Eh, och sen kör vi kryss här. Eh, det vi gjorde på tips-SM var att vi ändrade också, vi spikar av Norwich där till slut. Vi var ju lite inne på sträckan från tvåan eh, tror jag, de flesta. Så det blir spik där istället för gubbe på det här systemet så går vi, går vi hårt och är det inte här som vi har pratat om ett par, par, par gånger här att det behöver inte vara fel att spika de två första om man tar bort andra favoriter. och det, Enligt systemet alla bängt Bengt här så är det tre favoriter som försvinner på slutet. här. Mm. Ja, nu har par, vi har gjort ett par drag, vi har tagit bort ett par favoriter och eh, spikat några lite större favoriter. Tycker, nu, fast, det känns som att vi byggde en fin kupong i slutändan och kan absolut ge utdelning om det, om det går rätt. Så får vi se hur alla sträckor landar på, på lördag såklart som vanligt. Men vi har ju sett det de här omgångarna, det har varit tips-SM. Det har ju faktiskt varit oerhört felsträckat och översträckat mycket favoriter. Och Som vi har sagt tidigare, när det blir sådär då är det ju nästan bättre att det är väldigt felsträckat. än att det är jackpot alltså. För att det, det är Eh, så mycket rader som, som går på stora favoriter hela vägen. Klara favoriter hela vägen. Eh, så att eh, vi får se vad, vad, vad sträcker landar på. Även om det känns favoritbetonat här, eh, den här kupongen, så, så behöver det absolut inte bli så. Snyggt! Då har vi en kupong här. Vilken grej! Vi tar väl ett varsitt drag då, eller spik som ni vill lobba upp. Och Simon Lindell, vill du vara vänlig att starta med ditt bästa drag? Ska jag börja med mitt bästa drag? Mm. Ja, det gör jag. Då tar jag mitt bästa drag. Det får bli... Jag gillar faktiskt det vi vinner på i slutet här, match nummer 13, Huddersfield. Watford har gjort flera väldigt, väldigt dåliga insatser mot bottenlag i The Championship. Skapat alldeles för lite och torsk på ett Cardiff till och med, för någon omgång sedan här hemma. Så jag gillar verkligen krysstvåan här i match nummer 13. Jag tror att få får med sig minst en pinne. Mm. Niklas? Ja, jag tycker inte vi behöver lära Eh, lyssnarna, eh, fyrans tabell här i matcherna eh, i toppen. här Så därför eh, går jag lite på dybbans eh, drag. Eh, jag nämnde ju match 12 här, Sunderland Swansea. Eh, jag tror på mycket favoriter, så bort med hemmalaget i, i den matchen. Eh, för att skapa kupongvärde, så jag säger kryss 2 i match 12. Träkt. Pontus. Och jag eh, går på Kanariefåglarna i match 7 borta mot Blackburn. Jag gillar det jag ser utav Norwich för dagen. Anförda av eh, Gabriel Zarah. Så att eh, match 7 en tvåa. Just nu eh, sträckar väldigt fint. Så nej, jag, jag gillar Norwich. Mm. Och eh, jag tar match nummer 5, Aston Villa Nottingham. Varna för en kryss 2 här. Nu har vi helgarderat på den här kupongen men jag varnar för att en bra, kanske en bra garderingsmatch. Förra veckan gick jag på Villa men Nottingham, ja, de är, de är i, bra, i bra slag just nu och det, det, det är nog inte ens helt säker etta där så gardera match nummer 5 är mitt drag. Härligt och eh, vi ser fram emot ytterligare en, en, en lördag med livestreaming. Från klockan 14 är det Stryktipset som vanligt på twitch.tv slgamblinkabin eller vår Youtube-kanal. Så det är bara att titta in där och eh, eh, lämna in era, äh, era SN-kuponger. Så, så ses vi. Lycka till! Hej.